det är jättefint. Varför det? Det är kungligt namn. Det är ovanligt, men jag tycker att det låter som kungligt och det passar säkert på henne. Så att man behöver inte vara så traditionell, utan man får gå en egen väg och välja något helt annorlunda. Förutom den nyfödda prinsessan är det 141 personer i Sverige som heter Adrienne. Namnet är en feminin form av Adrian. Ursprunget är den romerska kejsaren Hadrianus, han som byggde muren i imperiets ytterkant i norra England. Jag tycker det var ett väldigt fint namn. Det är roligt att de får till historien också i namnet. 3465 gram tung var hon i fredags när hon föddes. Hittills har prinsessan Madeleine och maken Chris bara visat upp henne på stillbild. Men kronprinsessan Victoria, som idag firar sin namnsdag på Borggården, kommenterar den lilla sessans tredje namn, Alice, som Victoria själv för övrigt också heter, efter drottning Silvias mamma. Det är väldigt fint, särskilt med tanke på vår mormor. Tack ska du ha. Gratulerar. Tack så mycket. Gratulerar. Det är härligt.